Okej, men jag syns ju här, eller? Ja, men du kommer se lite surd ut, så jag hade rekommenderat att du kommer. Ja, du tänker så. Kom ja. Här då. Oj. Oj. Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag är mamma här. Hej, hej. Det var jättelänge sedan du var med i någon video på min kanal. Ja, det var länge sedan. Ja, har jag en svart? Ja, när jag blev, kommer du att berätta den om när jag blev kidnappad utomlands? Jag tror att det var då. Jättelänge sedan. Ja, det var väl typ 4 år sedan kanske, eller någonting. Eller ännu mer kanske. I alla fall, jag ska styla mamma idag. Så att vi har ett paket ifrån Fashionova. Det här är även i samarbete med Fashionova. Och alla plaggen kommer finnas länkat i beskrivningen i ordningen som vi visar dem i. Så att jag kommer ta upp olika outfits nu, så får du gå och byta om till dem. Och sen kommer du hit. Och jag har valt kläder som jag tror att du kommer tycka om. Mm. Såklart. Någonting nytt spännande eller sånt som jag brukar ha. Ja, sen är det lite grejer då som jag tycker om också. Ska du ha dem eller får jag behålla dem? Alltså grejen var den att vi kan se faktiskt lite. Ja. Jag har tagit kläder som både du och jag kan ha. Så ifall du inte vill ha det så kan jag ha det. Så, vi har första outfiten här. Det är en topp och en kjol. Så det här är... Nej. Ingen kjol. Så, vi har en kjol. Det är en lång jeanskjol. Ja, den är typ har... ganska kort här, eller? Men den är kort liksom där fram och sen är den lång bak. Så. Jag tyckte den var jättecool. Ja, supercool. Visst? Ja. Så att den, och sen har vi en vit topp som är så här virkad. Som man har liksom så. Mm. Yes. Ja, så du kan byta om till den. Wow, gud, det var så fint! Och det passade så bra på dig ju! Wow, gud, vad duktig jag är! Ja, eller hur? Visst? Okej. Okay. Yeah. Visst? Wow, jag är jätte nöjd faktiskt. Men alltså, de ser ju inte med kjolen. Nej, ställ dig i soffan. Soffan. Så brukar jag göra. Ja, vänta, så kan jag göra så. Kanske. Ja, men jag syns någon. Ja. Men gud, vad snygg den var. Visst, vad känner du själv då? Är du... Ja, men alltså, absolut, jag känner mig lite avklädd bara i den här. Ja, jag fattar. Men det funkar ju. Och kjolen passar och liksom den känns bra. Ja, super. Men gud, vad super. Kul. Ska du ge betyg också? 1-5. 1-5, får man inte ge 10 eller? Jo, det kan ju visst köra 1-10 då. Men 1-5. Alltså kjolen är ju definitivt en 5. Den här är en 5, men jag hade kanske behövt en lite större. Ja. Så att... Men det funkar, jag kanske kan knyta åt lite hårdare. Ja. Mm. Alltså det ser ju bra ut när jag ser det så. Det menar jag tittar ner som det ser avklätt ut. Jag fattar och jag är van. Sen är du liksom typ 20 och inte... 50. Ja, men jag är faktiskt jättenöjd. Ja, jag är också jättenöjd. Så den här behåller jag. Kul. Yes. Bra. Det var... Ska jag stå kvar i det här när du tar fram nästa då? Då har vi outfit nummer 2. Den här. Jag tänkte så här, bara, du har ju en kort kjol, det var ju fint. Ja, precis. Den här är ännu kortare. Då har vi en grå sån här kjol. Alltså jag har blivit besatt av alltså Fashionovas kjolar, för de har så många fina kjolar, så jag vill ju bara ha alla liksom. Alltså det här är liksom en grå som har den är lite så här låg, den är väldigt lågmidjad och sen har den liksom en liten, går ut lite längst ner. Som en volang. Volang, ja. Till det har vi en t-shirt och här står det "It's a great day to not give a fuck". Okej. Snyggt va? Yes, då går jag byta om. Ja. I am coming back. Det där gillade jag. Ja, alltså jag gillade det också. Men ja, vad tycker du om kjolen? Känns det bekvämt liksom? För du brukar kanske inte ha så korta. Nej, alltså om man säger så här. String under känns ju lite naket. Jag vet. Jag tycker också det. Jag har ju köpt en massa boxer trosor nu. Ja, det kan man ju faktiskt ha. Så då hade det faktiskt funkat. Ja, jag brukar ha träningsshorts annars. Men boxer är super. Ja, för att nu när det har blivit så här inne med så låg midjat så går det inte att ha träningsshorts. För att då sticker träningsshortsen upp. Jag köper på Kubus. Ah, vad trevligt. Perfekt. Eller hur? Snyggt. Det här behåller jag. Vad får den för betyg? Alltså det är 4 i alla fall. Mm, 4 båda 2. Ja. Ja, men det är ändå bra faktiskt. Mm. Men det är lite basic och så, men ändå så snyggt och jag gillar det. Nu har vi lite någonting enkelt bara. Vi har en klänning. Så det är en röd klänning. Tada. Mm. Och den här har jag sedan tidigare i svart. Och älskar den jättemycket. Den här är så fin. Jag har fått jättemycket komplimanger när jag har varit ute på stan och haft den faktiskt. Då går jag byta. Japp. Ja, du skulle haft en storlek större. Ja, absolut. Minst en storlek större. Ja.
Och sen var den ju liksom, den här åker ju... Den är lite speciell, ja, för att man stoppar in armarna där bara och knyter så. Det är jättekonstigt. Ja, det känns som att mina axlar bara vill åka fram så här. Ja, jag vet. Den är jättekonstig faktiskt. Men den är väldigt den är ju snygg. Är den. Den är jättefin. Ja. Men om jag skulle haft den så skulle jag ju haft den i svart och en storlek större. Ja, vad bra att jag har en sån klänning då. Ah. Faktiskt. Men, wow, ja, den wow. Var sjukt. Ja, ah. Den hänger där inne i min garderob. Du kan ju testa den med sen då. Den. Ah. Men den här var väl så där på mig. Men annars... den kommer vara jättefin på dig. Thank you. Ah. Mm. Ah, ska jag behöva stå i den här? Jag står nej, du... så på den. Jag kan stå där. Kan så att den här slitsen var liksom lite för... Ja. Men, nej, jag skulle sätta en match i den tatueringen. Jo, det gör den ju lite. Mm. Lite. Mm. Mm. Betyg då ändå. Ja. Tre. Ja. Men det nej, två fasiken. Jag fattar. Men för mig, om jag på dig är den ju mer, men på mig var den definitivt liksom en tvåa, för jag hade varit tvungen att skicka iväg den. Liksom. Ja, jag förstår det. Är du redo för nästa outfit? Yes. Då har vi ett par jeans. Och de här är skitsnygga. Så har de så här fickor bak till. De är ganska lågmidjade, men ändå inte så här för lågmidjade. Och de har slitningar lite på så. Och så utsvängda bootcut liksom. Så. Oh, de vad är det för storlek på de här? Men de så kan passa. De är till dig. Mm, jag fattar. Ja. Och sen har vi ett linne till det. Som så här med grått med lite så här fint spets. Så. Mm. Varsågod. Och så är jag liksom svettig och ska ta på mig tajta byxor. Det kommer att gå sådär. Men jag har inte min fläkt på där inne. Så du kan sätta på den annars. Inte för att den är ganska liten. Ja, det går nog bra. Ja. Hoppas att de här passar nu. Vad tror du? Jag vet inte. Ja, men jag tror det. Gjorde det? Du får snart se. Ja, men då funkar det nog. Wow! Gud vad fin! Ja, jag vet. Gud, det där var bra va? Det var jättebra. Ja, visst. Ja. Mm, mm. Femmor båda två. Mm. Det är det va? Mm. Ja. Ställ dig upp en gång. De är lite långa bara, eller? Ja, fast det funkar nog med skor sen. Eller ja. Så. Ja, men nej, så det där var jättesnyggt. Jag får ju verkligen en 5 av 5 av mig. Ja, toppen. Ja. Tack. Super. Ja, ja. Gud vad kul. Mm. Vad bra liksom, att det blev så bra efter den dåliga klänningen. Liksom. Ja. Så är du redo för någonting som kommer gå inte så bra? Någonting som är till dig eller? Vi kanske hör varandra. Åh, ljusblått är verkligen min färg. Är det det? Nej. Okej, vi har nu den här klänningen. Alltså det är en liten prinsessklänning till och med. Jag kunde inte, jag ville, alltså när jag såg den här, jag ville så gärna ha den. Det tänkte jag Askungen. Alltså en dagkedja här bak. Ja, och så har den en liten ros. Alltså det är inte så att du den... ska ta på den helt eller? Nej, det blir inte kul. Ja, okej, okay, jag bjuder på den. Ja, så snälla. Den har i alla fall inbyggda shorts. Jaha. Ja. Jag älskar saker med inbyggda shorts. Mm. För snart har jag jättemycket sånt. Så. Det är kul. Verkar den passa? Ja, här kommer då Askungen. Nej, men alltså, den var ju mycket bättre än vad jag hade trott. Ja, på mig menar du? Eller? Ja. Då finns det hopp för dig. Ja, och du var jättefin i den färgen. Ja. Varför gillar du inte den färgen? Ja, nej, jag vet inte. Det är väl bara att... Jag har inte tänkt på det, men ska jag vända mig om lite, eller? Ska du försöka få upp den, eller? Nej, vi försöker inte med det. Men du sa att du vill ha storleksmål. Ja, men jag tror inte att alltså, när det är sånt här sytt så är jag medium runt, liksom. Okej då. Det var där det skedde trångt. Det skedde lite missförstånd. Ja, alltså jag... Du, ja, men jag ska skynda mig nu och ta fram något annat. Men om mig, själva klänningen får typ en 5 av mig för att den är så söt. Jag behöver inte ens ställa mig i soffan för att man ska se hela klänningen. Nej. Det är bra. Ja, men den var jättesöt. Den kommer vara supersöt på dig och den var faktiskt riktigt skön. Mm. Och man känner ju sig så klädd när den är med shorts. Ja. Yes. Just det, du måste ha på den lite till bara. Mm. Nästa outfit, då har vi en... kjol med lite så här nita på. Lite på min lite kort kjol. Ja, men den här har inbyggda shorts. Mm. Mm. Du skojar. Nej. Men shit. Ja.
Och sen har vi en till t-shirt då, men den här gången så står det no fucks left to give. Mm. Mm. Ja, yes. Ja, hejdå. Jättefint ju. Ja, det var det. Och visst är det skönt liksom med kjol som har inbyggda shorts, precis som den innan hade. Alltså det känns ju mer som ett par shorts som har tyg över sig. Ja, ja, exakt. Ja. Det är perfekt. Jag vill bara ha såna kjolar framöver liksom på mig. Och snygg va? Mm. Så här lågmidrad. Ja, men den var ju väldigt stretchig. Mm. Så den var skön. Mm. Och den här var snygg. Ja, och här är det ju då liksom inte bara en vanlig text, utan det är ju liksom, vad heter det, kamouflagetext. Ja, exakt. Det är ju ingen svart text, utan nej, den är ju... Visa. En sån. Mm, för den var lite cool. Mm. Mm. Ska jag ställa mig här? Ja, om det behövs. Jag tror att man såg redan. Mm. Vad får den här då? Ja, och du. Jag skulle nog känna att den är för kort till mig. Mm. För det där går nog gränsen, och den här är ju ännu kortare. Mm. Så att för min del så är det ju liksom en... Ja, men en trea. Två, tre. Ja. Men den här är absolut en fyra. Mm, mm. Ja, men yes. Vad kul. Mm. Mm. Vi har nästa outfit. Då har vi ett par jeans. De här är ganska lågmidjade. Ja, med lite större. Med lite så här slitningar. De är lite så här raka. Bara så de är liksom inte så tajta och sen så. Och så har vi ett linne. En sån här som jag också tycker var väldigt, väldigt snygg. Har lite så här detaljer på också så. Bara ett problem. Mm. Har vi med jeansen, att jag är lite orolig för de här är inte stretchy alls, så jag fick knappt på dem. Så då behöver jag inte bli knäckt. Så att, nej, så du vet, jag vill bara förvarna om det liksom. Yes. Hon fick på sig dem. Och gud vad snygga de var. Ja, men det var de. Visst. Ja, de var skitsnygga. Ja, de var jättesnygga på det verkligen. Fast jag skulle inte palla dem, för jag vet liksom att jag skulle inte kunna bli kissnödig. Liksom. Nej, exakt. Det är den... Så det var jättetråkigt faktiskt att det var så. Men för de var väldigt, för dig kommer det ju funka om du tar dem. För de var faktiskt skitsnygga. Ja. Ja. Det var liksom på helt rätt ställen de här. Mm. Och det där var jättesnyggt. Ja, gå och ställa i det. Mm. Hur var de där bak då? Ja, men de var bra. De var faktiskt bra. Men sagt, man känner ju att det inte är stretch. Bara man skulle kliva upp här i soffan och sådär. Ja, alltså varför har man jeans som är helt utan stretch? What the fuck? Okay. Ah, nej, man fick tyg över från något. Ja, nej men nej, de där var i alla fall riktigt, riktigt snygga. Och linnet är coolt också. Mm. Vad får det för butik? Alltså med tanke på att det inte gick då ner den mer. Så att det var så svårt att få på. Så tycker jag väl att då är de ju faktiskt bara en ett eller två. Ja, det... Eller så får man ju köpa en större storlek, så får de ju vara lösa istället. För det kanske nu var ju detta smål. Ja. Så de ska ju inte vara lösa. Nej. Men om man har haft en betydligt större storlek, så de var lösa istället. Ja, men de var ganska lösa alltså, på hemsidan ändå. Ja. Jag vet inte fan vad. Så att då, om man liksom har dem som lösa, ja, då så skulle de vara riktigt snygga. Eller exakt. Bra. Om man liksom... Men nu kanske den ett eller två. Mm. Alltså, de är ju definitivt en trea så som de ser ut på. Mm. Eller till och med mer, femma liksom. Ja, den är skitsnygga. Men att få på sig dem och försöka få av sig dem nu. Mm. Sen linnet är ju liksom... Lite kort till mig kan jag väl tycka, men det var riktigt snyggt. Jag visste faktiskt inte färgen att det skulle vara så kort. Snygg. Fyra. Mm. Ja, men bra. Ja, men då är jag nöjd också. Nu har vi två stycken klänning kvar och en jumpsuit. Och vi har först den här. En svart. Men den bara ser med... jättebred ut, verkligen. Nej, alltså är den väldigt stretchig? Den är eller? Ganska stretchig, men den är, jag tror att man måste ta ut den lite sånt här också. Mm. Så gå och byt om. Yes. Yes. Den är väldigt, väldigt snygg i alla fall, tror jag. Jag tror att det kommer passa jättebra den. Ja. Det där ser bra ut. Mm. Visst? Ja. Ja, det blir bra. Ja. Den är ändå skön, liksom. Det känns som att den ändå passar. Ja, man kan ju ändå andas, liksom. Ja, ja, men det var bra. Ja. Mm. Syns den? Längden är okej. Mm. Jag tror inte att den åker upp när man går. Nej, sånt där, jag är ju så van vid det. Man får ju liksom alltid bara gå så hela tiden. Jag promenerar ju så mycket så att... Ja, precis. Mm. Nej, då kanske man inte ska ha den när man ska promenera. Nej, exakt. Men en annan gång kan man ha den. Precis. Mm. Ja, men den var jättefin. Mm, visst. Mm. Jag gillar såna här bara enkla klänningar så. Var ska du nu? Jag skulle skynda mig att ta av den. Okej, okay, men du ska få nästa nu. Mm. Den har vi här. Och den känns bekvämare. Ja, det kommer det nog vara. Så det är bara liksom en vit som går liksom väldigt vid. Liksom så. Men jättesöt. Liksom, med lite så här
spets och lite så. Och så den här nere har den så jättefint mönster också. Ser du? Mm. Okej, okay, så. Nu. Yes. Mm. Lite betyg på den. Ja, på den här. Mm. Ja, en 4. Ja, okay. Ja. Mm, bra. Det är lite. Fast, ja, den var ju så. Kan man ja, lossa ja, på dem går. Lite? Så, nu kommer det bli jättebra. Åh gud, vad skönt. Ja. Uff, för det var så att det bara liksom, var helt. Ja, jag såg det. Okej, okay, ja, men nu blir det jättebra. Mm, men det var väl lite söt liksom. Ja, ja. Och så går man ut och så bara blåser den upp. Så det gäller att man har liksom det, ett par. Det har hänt mig. Ja, man får ju ha bara boxer. Ja, precis. Eller några shorts eller någonting sådär. Mm. Men jag tyckte den där var så liksom. Men den var jätteskön. Söt och somrig. Jag kanske skulle känna mig sådär här hemma i Sverige. Sådär. Mm. Kanske skulle känna mig lite. Som att det var ett nattlinne eller att jag kände mig lite utklädd eller att jag är för gammal för den eller sådär. Men jag skulle lätt kunna ha den utomlands. Ja, vad kul. Vad bra, då kan du ta med den när du åker utomlands nästa gång. Ja, typ någon gång. Ska vi åka någonstans? Kan jag åka någonstans? Ja. Ska vi inte göra det? Jo, det kan jag. Vad kul, var ska vi åka? Jag vet inte, vi kan ta något jag ska. Ja, vad kul, trevligt. Bra, men vad får den för betyg då? 4, 4,5. Ja, men det är bra. Ja. Kim. Ja, jag fick inte gå än. Nej, nu har vi sista. Och den här är jättefin. Kommer du ihåg att jag hade visat en jumpsuit du vet, som jag bara visste inte om jag tyckte om så mycket? Mm. Och så sa du liksom att den var jättefin, liksom att du hade velat ha den om sådär. Men sen behåller jag ju den ändå. Mm. Och då, den här påminner lite om den tänkte jag. Och då tänkte jag så här, den här kan ju du ha då. Vad är jumpsuit för någonting? Den är alltså en shorts. Men det ser ut typ som en klänning nästan fram till. Ja. Och så har den så, och så man knyter den bakom ryggen. Varför tänkte så. Jag på One Piece för? Åh nej, fy fan! Nej gud, kommer du ihåg när man hade såna? Hade inte du också men det? Men vad skönt det var, jag hade massor. Ja. Det är ju faktiskt fruktansvärt. Gud, det finns fortfarande det. Korta såna i frotté. Det hoppas jag att det där aldrig blir inne igen. Det där är en sån här trend som man kan stanna. Jag tänkte köpa en sån och så liksom typ så 1500 så du köpte jag ingen. Nej, men den där kan du ta till. Yes. Ja, hejdå. Hejdå. Wow, vad fin. Du får hjälpa mig att knyta. Ja. Så fint. Men den var superfin ju. Visst. Ja. Jättefin. Åh, den var skön. Känns ju också bekväm när det är byxa i den liksom. Ja, precis. Mm. Och färgen att den inte var kritvit utan den är liksom så här. Nej, jag gillar inte heller kritvit mycket. Den här kritvita har lite. Nej, den är grå. Den är grå också. Mm. Okej, och bak har den så här då som man knyter liksom en rosett så vilket också passar väldigt, väldigt fint. Mm, men det ser jättebra ut verkligen. Ja, det passar jättebra i den. Ja. Mm. Den var fin. Den så får en 5. Mm, men vad kul att vi avslutar liksom med. På topp. På topp. Ja, perfekt. Men då behåller jag den här på mig nu när jag går. Ja. Ja. Nej. Men vad känner du? Är du nöjd? Jag är jättenöjd. Ja, det var kul. Verkligen, de där jeansen och jeanskjolen var verkligen. Ja, men det var tråkigt att inte allting var liksom. Och sen gillar jag t-shirten med det army, vad heter det, kamouflage. Ja, precis. Och sen den blå också. Mm. Den gillar du. Ja, den askenbyklänningen. Men tänk den här i en lång. Ja. Det hade varit jättefint. Som en klänning liksom. Ja. Det hade varit väldigt, väldigt fint. Mm. Faktiskt hade det. Nu ställer jag mig här bara. Det här är min snyggsida. Vilken är din snyggsida? Har du en sån? Den. Den. Ah, vad bra. För det här är min. Mm. Och då jag kunde. Ja, det var ju bra. Nej, men då så. Bara det här är allting för den här videon. Tack så jättemycket för att du deltog. Mm, tack för att du köpte massa kläder till mig. Mm. Det här kan vi göra fler gånger. Ja, det var ju då samarbete med Personova. Så tack till Personova. Ja, tack. Glöm inte att gilla den här videon ifall ni vill ha fler videos med mamma. Ja, gör det. Och sen glöm inte också att allting finns länkat i min beskrivning. Och glöm inte att kommentera och prenumerera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå! Hejdå!